ostpanerad omelett har ni ätit någon gång. Det är så gott och så enkelt. Man lägger bara lite ost i stekpannan, vispa ägg och vad man nu vill ha i. Jag brukar använda grädde, ibland mjölk. Och så bara häller ni det på ostskivorna så blir den så här krispig och frasig undertill och så mjuk och härlig och krämig ovanpå. Så brukar jag lägga på tomater och lite kryddor och lite såna grejer. Supergott. Nu ska jag sätta mig med en kollega faktiskt. Vi ska ha ett möte där jag får agera lite digital support. Det brukar vara mitt jobb i hela den här organisationen av ledare. Nu pratar jag forever, inte frisör. Jag och ett gäng ledare har en utbildningsgrupp tillsammans. Och den tekniska biten och sociala medier och sådana grejer brukar vara min del som jag får lära ut till de andra. Och det är även det som min del av utbildningen oftast handlar om. Så jag ska sätta mig och lära henne Zoom just nu. På tal om det, använder ni Zoom, Teams, Skype eller något annat? Skriv gärna en kommentar. Så vi ska göra det nu om 4 minuter. Och sen så rullar dagen på med lite möten. Och sen ska vi fortsätta med garderoben där uppe. Men god morgon! God morgon! Det funkar! Ja, det funkar alltid så här långt. Mm-hmm. Sen har jag lite andra problem. Men skit i det, nu vill jag först höra. Hur är det med dig? Yeah. Nej, det är det jag menar. Det är kanske dumt att skriva så. Nej, det gör ingenting. Mm. Och sen så kommer där nere så trycker jag sen live då. Då går man live med en gång. Då är det definitivt. Ja. Nu har det gått några timmar. Mötet tog väl 1,5 timme och sen har jag suttit försökt ladda upp lite grejer och massa tråkigt arbete egentligen på datorn. Tatt emot lite beställningar och så. Så vi ska väl ta en liten lunchpaus och lite sådär och sen drar vi väl igång det där uppe. Ja. Ja. Nu har vi tömt hela rummet och börjat göra hål i väggen. Ingen återvändo. Paletbladen här på ovanvåningen eller översta våningen, de är inte så glada. De får ju ingen, alltså de får inte mycket sol nu. De är inte så glada. Den här ser ju väldigt trött ut. Men så är det om ett litet tag när solen
visar sig mer och mer. De är redan piggare, om man säger så. Och det har ju med att ja, solen kommer. Och de som är där nere, vi ska visa dem sen. För det är väldigt, väldigt många. De har ju stått i lampor liksom, så de mår ju väldigt bra. Men de blir trötta på vintern, det är många som får panik. Men det behöver man inte ha. Nu ska vi fortsätta och få ner hål nummer 2 som kommer vara där garderoben kommer vara instoppad. Jag har ju påbörjat det här hålet. Så det är det vi ska göra nu. Så vi har delat den i 2 delar så, eller 3 delar. Så nu ska vi försöka få ner de här också. Plocka bort det som är där. Och sen ska vi faktiskt ställa in sängen här så vi kan sova här. Då är allt det smutsiga jobbet gjort så att säga. Sen ska han dra om elen. Det får ju gå liksom runt. Så istället. Sen ska vi sätta brädor runt hålen. Så att det finns någonting att fästa i. Och så den väggen är väldigt ostabil. Så den behöver också ha liksom lite stabilitet. Sen ska vi skjuta in garderoben där. Sen ska vi dra tapet över alltihopa. Och där. Tapetsera där. Utanför också. Och sen är det klart här. Golvlist och sånt. Sen är det klart här inne. Sen är det bara där inne kvar. Så ska fixas. Det är skitsmutsigt. Så nu ska vi dammsuga. Nu sitter Molle med någonting som kallas för en feiner för att ta bort saker som är lite svåra att nå med sågen. Jag har dammsugit och full av glasfiber så jag ska hoppa in i duschen. Är du mysigt eller? Ja. Här ligger hela våran säng. Så vi jobbar för att kunna flytta in den i sovrummet nu. Vet ni en sak som jag älskar? Det är att göra sin kvällsrutin tidigt. Det är alltså långt innan läggdags. Hoppas ni hör mig. Typ som nu då när man tar en tidig dusch. Klockan är väl 5 eller någonting. Jag vet inte. Jag har inte kollat på min mobil på hur länge som helst. Och få smörja in sig och hela den här biten. Långt innan det är dags att lägga sig. Det tycker jag är så härligt. Gör inte ni också det? Det är så skönt att få skölja av sig allt det. Glasfiber. Det kriar ju så. Och man kan inte liksom svepa bort det. För då kan det bli raspigt i hela ansiktet. Alltså man kan börja blöda. Det är ju liksom glasfiber. Det känns som jag har den här. Så det ska man skölja av sig. Nej, men då får smörja in sig och vet, göra allt det där i god tid. Jag är verkligen på sista på de här tuberna nu. Då blir liksom resten av kvällen blir mycket mysigare. Det hade varit ännu godare att typ borsta tänderna också. Men ska jag äta mat också? Jag har inte sovit så bra i natt. Eller på länge ska jag säga. Sen vi flyttade Molly till hennes sovrum. Så känns det så ovant. Så jag har inte sovit så bra sen dess. Och det syns verkligen. Tips till er som använder ögonkräm. Använd bara ringfingrarna. Och sen så tar ni överskottet på de här linjerna som jag nådde här. Och på läpparna. Sen jag gjort det, eller sen jag började med det, har fått så stor skillnad. De här linjerna syns typ inte alls. Alltså de var ganska så torra innan. Det syns inte så mycket längre. Jag ska laga lite mat. Och sen ska vi fortsätta städa där inne, tror jag. Kanske borde tvätta mina glasögon också.
Har ni sett att jag har fått glasögon förresten? Ni lär ju ha sett det i bloggen, men jag kommer inte ihåg när jag fick det. Det har väl inte jag visat er. Medan kycklingen är i ugnen så tänkte jag att jag skulle visa er palettrummet. Jag tror inte att jag ska namnge alla sorter, ni ser ju dem. Kan ju plocka ut några av mina favoriter. Den här hyllan byggde vi i höstas, jag och Molle. Eller Molle byggde den, jag designade. Billig bokhylla och lysrör från Biltema. Så enkelt och mycket billigare än de här. Jag har en växtlampa där uppe också, men den är inte bättre. Det blir motljus. Så får vi. Den här heter Antik. En väldigt ganska ovanlig sort. Inte lätt att få tag på, men jag lyckades. Gunhild. Jättetråkig. Den kan vara hur snygg som helst i rosa, men den blir väldigt sällan det. Den här heter Idun. Och nu börjar den få sån här fin utfärgning med lite rosa och lite sådär. När den kom till mig så var den grön och vit, men nu börjar den bli jättefin. Så den är ganska ny hos mig och ska snart klippas. Jag vill bara få lite färg på den först. En favorit hos mig, som just nu inte är så snygg för jag har mixat lite med den. Det är den här. Jo, men den ser ganska fin ut. Den heter Gala. Och den är så himla fin. Det här rosa, mörkröda. Och så lite prickar liksom. Den kan få lite gröna prickar på bladen. Jag har ingen sån. Den är så himla fin. Så gillar jag bladformen. Och de kan bli jättestora och allt sånt där. Här är frön som jag har sått själv. Som jag har ganska stora förhoppningar för. Så vi får se. I helgen tänkte jag att jag skulle plantera om, eller liksom göra om lite så att de mår lite bättre. Sen har vi en sola längst in. Det är inte den snyggaste paletten jag har haft, den är lite hypad. Den här däremot. Den är väldigt fin. Det är en frö som jag köpte 20 kronor på en sån här palettbladsträff. Här är en som den heter... Den heter Ringbågsfröjsen och man kan väl se varför, men gult, grönt och rött är inte godkänt som ringbåge, varken enligt mig eller Molly. Och sen har vi mariposa längst in och lynx. De är väl väldigt populära. Ännu fler som jag har sått och den hoppas jag väldigt mycket på. Den ser väldigt lovande ut. Jag gillar när de är prickiga av någon anledning. Den här heter Caroline och den är också en sån här väldigt hypad, väldigt fin. I somras gick de här för typ 4000 kronor per stickling. Nu är de mycket, mycket billigare. Men nu börjar den bli så fin när den börjar ha liksom lite rosa. Det är rosa undertill och desto ljusare den blir, desto mer rosa blir den på översidan. Det jag gillar med palettblad är att man kan styra så himla mycket hur de ser ut. Med ljus och klippa och lite sådär. Det här är också en som jag har sått. Jag tycker den är så fin. Den är så häftig. Men den sätter knopp nu. Och desto tidigare en blomma sätter knopp från det att man har sått den, desto sämre är det. För att när de knoppar så kan de faktiskt dö. Och då, ja... Om man inte har en livskraftig blomma så är det jättejobbigt. Som Gunhild där uppe som var grön. Hon knoppar hela tiden och det är därför hon är grön. Men när hon inte knoppar, då kan hon bli rosa. Och det vill man ju. Men eftersom hon knoppar hela tiden så är hon bara grön. Här är också en fröjs från mig. Som jag tycker är väldigt, väldigt fin. Och sen är det lite annars. Det är min. Den här är också väldigt fin. Svala... Och så min fröjs där bakom. Ja. Så har vi här nere då. Den här tycker jag om jättemycket.
Den heter Elliot och den har blivit trebladig. Innan så var den tvåbladig. Som ni hör, då är det att det kommer upp två par i taget. Men nu kommer det alltså upp tre par i taget. Och den här är också en stor favorit. Jag gillar när de ser lite gammeldags ut. Och det tycker jag verkligen att den här blir lite rustik liksom. Greta här är en av mina favoriter. Hon är så himla fin. Och jag älskar gult och grönt. Så no brainer. Den här är också väldigt poppis. Som är en fröist. Alltså alla palettblad på den här våningen blir omhändertagna. Men de slussas också ut ibland. Och då slängs de. Sen har vi Shirley. Och hon är så cool för att hon är så prickig. Än så länge har Shirley aldrig blivit stor hos mig. För att jag klipper ner den hela tiden. För att jag får fan att jag inte gillar den. Så att jag säljer. Men jag gillar den. Den blir alltid kvar. Och sen har vi ett trädprojekt. Som jag håller på med. Som heter Morgan Le Fay. Börjar få tillbaka färgen nu. Ett tag när solen var väldigt frånvarande så blev den så här. Men nu börjar de här coola utfärgningarna komma. Och tanken är då att det här, det ska liksom inte vara någonting upp till hit. Och sen så kommer det en liten buske här så blir det ett litet träd. Och den här heter Clouds Connected. För er som är In Flames fans så vet ni vad det betyder. Den är väldigt fin. Men den håller på att växa till sig. Jag har precis klippt den så att det blev en stickling. Vi ska göra det efter maten. Det var 10 minuter med mina paletter. Och det var ju typ 2/3 av min samling. Ni som känner mig, ni vet att jag kan inte göra någonting halvdant. Jag måste göra det ordentligt. Och det är samma med paletterna. Jag kan inte bara ha en, två, utan jag ska ha alla de bästa och mest populära. Och är det någon som säger att någon är svår, då ska jag testa den. Är det någon som håller på med paletter så får ni jättegärna kommentera. Och vilken palett drömmer ni om? Jag ska ju lotta ut den på min Instagram. Snart tänkte jag. Då får ni inte glömma att kika in där ifall ni vill ha en palett. Här är en som jag ganska nyligen har köpt som står här. Bara för att ta koll på att den inte har olja. Den till er och haft väldigt mycket att göra. Och nu har jag lite till att göra. Svara på meddelanden och sånt här. Och sen ska vi nog gå och lägga oss. Jag ska visa hur det ser ut i rummet innan vi säger godnatt. Med det sagt så önskar jag er en trevlig kväll. Och vi hörs nästa gång. Och som vanligt vill ni att jag ska fortsätta blogga
så är det faktiskt engagemang som gäller. Det är det som får en att fortsätta. Och det kan nog alla vloggare, youtubers, influencers skriva under på. Så glöm inte det. Kommentera gärna, för det är extra mycket poäng. Hej då!